Upptäck aktiellt. Innan vi börjar vill vi påminna om att historisk avkastning inte garanterar framtida avkastning. En placering i finansiella instrument eller fonder innebär ett risktagande och du kan förlora hela eller delar av det investerade kapitalet. Känner du till aktiellt? På den här sajten har vi samlat massor av analyser, förslag och inspiration för ditt sparande. Helt utan kostnad för dig som kund i Swedbank och Sparbankerna. Vi börjar med att trycka på menyn Aktier och sen på Analys. Om du vet vad du söker så hittar du här allt från dagsfärska analyser till rekommendationslistan, tradingförslag och vår sammanfattande syn på marknadsläget och investeringsstrategi. För att göra vår analys och färdiga portföljer lite mer tillgängliga har vi skapat en inspirationssida. Här kan man enkelt sortera ut exempelvis de bolag som utifrån vår analys har hög potential till riktkurs. Man kan också titta på vår rekommendationslista som helhet. Den är stor men innehåller mycket information som kan vara intressant för dig som placerare. Trycker vi på rekommendationslistan så ser den ganska omfattande ut. Tittar vi på kolumnen näst längst till höger så hittar vi möjligheten att sortera bolagen utifrån klimatavtryck. Du kan då enkelt jämföra två företag i samma bransch och se vilket som kommit längst med att minska sin klimatpåverkan. Går vi tillbaka till inspirationssidan kan man trycka på Hitta dina favoriter för att söka ut intressanta aktier. När man trycker på Hitta dina favoriter så ställs ett antal frågor. Det första du behöver välja är vilka börser som bolagen ska vara noterade på. När du klickar på ditt val kommer nästa fråga. Vilka bolag vill du inkludera i urvalet? I exemplet klickar vi på små och medelstora. Sen är det dags att ta ställning till utdelning. I exemplet väljer vi bolag som har en utdelning som överstiger noll. I nästa steg får du ta ställning till om historisk kursutveckling ska påverka urvalet. I exemplet vill vi att aktierna ska ha haft en positiv kursutveckling. Vilka sorteringar vill du göra utifrån analys? I exemplet väljer vi endast att visa bolag med köprekommendation. Som sista åtgärd får du välja hur du vill att bolagen ska sorteras i listan. När det är klart laddas listan. Som du ser är det en filtrerad och förkortad variant av rekommendationslistan som visas utifrån de val du gjort. Nu är det dags att titta på fondsidorna. Genom att trycka på fonder i menyn når du fondsidorna som är fullmatade med information och inspiration för dig som sparare. Även här finns en inspirationssida. Vi trycker på den. Som du kanske vet finns det väldigt många olika fonder att välja på. För att göra det lite enklare att hitta intressanta alternativ har vi samlat olika urval av fonder på den här sidan. Är du till exempel intresserad av hållbara fonder så kan du hitta mer information om det här. Under hållbarhetsfliken så finns fördjupad information om några fonder med olika hållbarhetskriterier presenterade. Du kan också klicka dig vidare på respektive fond för att läsa mer. Nu går vi tillbaka till menyn under fonder och klickar på regioner. Då visas en världskarta och du kan välja olika tidsperioder för att se hur olika marknader i olika regioner utvecklats. Trycker du på ett område så visas också de av Swedbank Roburs fonder som har sin huvudsakliga placeringsriktning där. På Aktiellt-sajten hittar du också en flik om privatekonomi. Vi trycker på den och hittar artiklar kring privatekonomi, lån och sparande. Avslutningsvis ska vi berätta hur du kan ta del av inspiration, analyser och marknadsinformation via e-post. Tryck på menyn markerad som tre streck. Tryck därefter på att prenumerera på våra utskick. Här kan du själv välja vilka utskick du vill ta del av. Utan kostnad för dig som kund kan du alltså hålla dig uppdaterad kring allt mellan fonder och kortsiktiga tradingcase. Fyll bara i dina uppgifter och sätt igång. Nu har vi visat några smakprov av Aktiellt. Du når Aktiellt via din internetbank, app eller på www.swedbank-aktiellt.se. Lycka till med ditt sparande!